Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra avsnittet gick vi igenom hur podden firar ett jubileum. Precis som tidigare så handlar det om att ryggdunka varandra och tillrättalägga information och försvara sin smutsiga retorik, trots att det bara blir pinsamt, i och med de argumenten de kommer med. Vi fick lära oss vad poddens grävande journalism innebär när programledaren äntligen fick gräva ner sig i ett sagomaterial, men inte ens frågade poddens lilla husexpert om råd innan de helt körde över det redan drabbade vittnet Anna Hage med hennes erfarenhet av ynglingens terroriserande. Anna som redan blivit hårt plågad av Säpo och polisen genom åren, som kommit i tid och otid och terroriserat henne. Podden som redan smutsigt sågat både Anna och hennes bok för att försöka vilja beskriva sin avskyvärda upplevelse genom åren. Vi får hoppas att den som överhuvudtaget nämner något om podden, i ett positivt ordalag, nu när alla dessa konkreta belägg finns framme, som lyfts fram på denna kanal kring händelserna med ynglingen, och Annas upplevelse av det, så vet ni helt enkelt vilken sida de befinner sig på. Det är bara att se ner på dessa personer med förakt, för vad de bidrar med. Fråga bara om de tittat på avsnitten om detta på denna kanal. Fråga om reaktionen på alla belägg som förs fram. Be denna person om en uppfattning om poddens agerande. Om inte personen då tar kraftigt avstånd från poddens agerande, så vet du. Så enkelt är det. Det spelar ingen roll hur informationen har presenterats. Det spelar ingen roll vart informationen kommer ifrån. Det är bara sakliga och konkreta argument, med belägg för när i tid allt har hänt. Det är bara att verifiera uppgifterna själv. När de sedan spelar oförstående, förklara i detalj vad som verkligen sägs, vad som hänt. I detta avsnitt kommer vi att fortsätta med att syna och granska poddens jubileumsavsnitt, eftersom det är ett sådant perfekt tillfälle att dela med sig av första klassens mörkläggande retorik. När verkligen hela kärnan i gänget är samlat och mörkläggningsavslöjandena haglar. Det kom självklart fram otroligt många fler saker att belysa och tydliggöra. Vi kommer direkt gå över till frågorna som dök upp i avsnitten, eftersom de ändå utgjorde 3 av 4 program. När nu de verkligt relevanta frågorna lyste med sin frånvaro, kan man ändå analysera de frågor som faktiskt dök upp, och sedan handlar det om att sätta in dessa frågor i sitt sammanhang. Så i första programmet med Gunnar och Johan dök frågan om vittnet på Klarabergsgatan upp. Dessa vittnesuppgifter som är helt fantastiska för att förklara precis allt kring vad som hände på mordkvällen. Vi har verkligen redovisat allt detta i tidigare avsnitt, och för alla de som minns detaljerna så borde ni redan nu förstå vad det var som inte, överhuvudtaget,
diskuterades i avsnittet. Men vi återger frågan och svaren. I avsnittet kommer alltså frågan som den bekräftelsesökande programledaren, med darr på rösten, ställer till Gunnar Wall om kuppförsvarsövning baserat på ett manus från en J.B. Lindqvist och hur Gunnar ställer sig till uppgifterna från vittnet på Klarabergsgatan. Gunnar redogör då för att personen som Gunnar har ett samarbete med har skrivit en text som ger stöd för en kuppförsvarsövning som kan ha förekommit på mordkvällen. En övning som alltså skulle ha spårat ur. Det finns inga funderingar på om något oförutsett kan ha hänt samtidigt som övningen. Gunnar gör klart att han har tagit med flera av dessa detaljer och slutsatser i sin egen bok, men att han då varit mycket mer återhållsam. Gunnar redogör vidare för att det finns tecken på att staden skulle ha befolkats av militär personal inom vissa områden, men lägger absolut inte ihop detta med alla identifierade poliser på stan, med walkie-talkie och vapen. Pinsamt. Vidare redogör Gunnar för vittnet på Klarabergsgatan och berättar vad vittnet hörde personer som verkade fly platsen säga. Han skulle ju inte döda honom. Gunnar menar att man kan tolka det som att personer som varit med i en övning reagerar över att det blivit allvar under övningen. Gunnar förminskar såklart uppgifterna genom att uttrycka hur svårt det är att veta om man ska ta vittnesmålet på allvar eller inte. Gunnar menar dock att, tillsammans med andra vittnesmål, är det dock intressant. Men inte så mycket, så han kan ta det på allvar alltså. Märkligt. Sedan kliver MOP-spanaren in, har inga vidare kommentarer, men ger uppslagsnummer, så har han bidragit med något, tycker han säkert. Så, vi försöker att spalta ner vad det egentligen är som sägs här, som svar på frågan. Gunnar hänvisar alltså till en annan person som tolkar att just detta vittnesmål har med en möjlig kuppförsvarsövning som gått fel. Märk väl hur Gunnar bara redovisar andras uppgifter om vittnesmålet och händelsen, även om Gunnar, i vanlig ordning, försöker minska uppgifterna med hans vanliga svar om att det är svårt att veta om man ska ta detta på allvar, så lämnar han ett annat standardmässigt svar, men att det i sammanhang med andra vittnesuppgifter så är det intressant. Detta är mycket vanliga formuleringar i Gunnars sätt att uttrycka sig, som när man lärt sig det, så är det enkelt att förstå vad Gunnar egentligen vet. Det är verkligen en kärna i hur Gunnars retorik fungerar. När det gäller viktiga, relevanta, detaljrika och intressanta uppgifter så svarar aldrig Gunnar själv på frågan om vad han själv tror och tycker. Det är därför han ofta redovisar andras uppgifter, för att kunna gömma sig bakom att det är någon annan som påstår saker. Det har han gjort under alla sina böcker han skrivit om Palmemordet, vilket vi skulle kunna ägna otroligt många avsnitt kring om vi bara ville avslöja Gunnar ännu mer. Fördelen med Gunnar, som har uttalat sig så otroligt mycket i olika sammanhang, är att hans mönster i hur han vinklar och duckar för frågorna blir enkelt att genomskåda. Men det blir ändå väldigt avslöjande när Gunnars möjlighet att ställa utvecklande frågor på innehållet som han själv borde ha ställt, nu när vi verkligen vet att han läst förhöret och haft en diskussion med andra om en möjlig kuppförsvarsövning på mordkvällen. För det första, varför överväger inte Gunnar sina egna påstådda walkie-talkie-observationer som han menar har med hans egna påhittade fallskärmsjägarmördarspår att göra, som om de kunnat vara en del i samma kuppförsvarsövning på mordkvällen? Är inte det relevant? Är det inte relevant om det nu var en övning på mordkvällen, att Palmeskenutredningen utredde detta, med tanke på att vittnesmålet som de hänvisar till finns? Är det inte då intressant att höra vad alla dessa som deltog i övningen såg på mordkvällen, även om de inte har något att göra med själva mordet? Varför finns inga förhör tillgängliga från försvars- och myndighetspersoner som kan ha varit delaktiga i något under mordkvällen, speciellt som de kommer chockade från mordplatshållet och beger sig därifrån i en bil? Det är alltså mycket avslöjande att Gunnar bara viftar bort dessa synnerligen viktiga och relevanta uppgifter från mordkvällen. Självklart är det bara Gunnar, alternativt Lindqvist, som bara tolkar uppgifterna som att det var en kuppförsvarsövning som skulle ha gått fel, baserat på vad som sades.
utan att då egentligen svara på en uppenbar följdfråga. Varför skulle 3 personer komma från mordplatshållet och hoppa in i en bil, verkat vara väldigt förvånade över just detta, men ändå bet sig därifrån, om det inte har någon koppling till mörkläggningen efter mordet? Varför stannade inte dessa kuppförsvarspersoner kvar och redde ut något som gått fel, eller deltog i jakten på den personen som gått fel? Förstår ni inte hur genomskinligt dåligt resonemang Gunnar för i alla dessa detaljer? Men framför allt finns det inget, på riktigt, inget försvar mot det faktum att hela detta förhör, som vi nu vet att de läst, eftersom Johan, eller Jean, eller MOP-spanaren även uppger själva numret på förhöret, inte ens nämner det allra mest intressanta och avslöjar detaljer som absolut inte kan missas i sammanhanget, att Palmeskenutredningen, i princip, har förvanskat alla de uppgifter som vittnet lämnade strax efter mordet. Att det var fel tid, fel antal personer, vilket Gunnar är uppenbart och avslöjande, otroligt medveten om det, eftersom han till och med säger 2 till 3 personer. Att det var fel typ av bil. Att personerna sprang och skrek. Förstår ni nu hur enkelt det är att avslöja personer som man vet tagit del av viktiga detaljer, till och med i detaljerna förstår att det skiljer sig mellan tillfällena, men sedan uppenbart och genomskinligt väljer att helt undvika det som är absolut mest intressant. Speciellt om man samtidigt har skrivit en bok med titeln Mörkläggning tidigare. Finns det överhuvudtaget någon som tycker att det finns någon som helst trovärdighet kvar i det Gunnar för fram? Förstår ni varför man inte ska köpa hans bok? Nu duckar såklart MOP-spanaren för hela frågan, vilket hade varit det bättre alternativet, även för Gunnar. Men, eftersom MOP-spanaren till och med vet numret på uppslaget, så vet han definitivt vad det innehåller för uppgifter. Så, summa summarum, har vi alltså 4 stycken personer i en podd, varav 2 högläst i princip de flesta förhör, vissa flera gånger om. En grävande författare som kallar sig journalist, som även driver en blogg, där man effektivt stänger av personer som vill lyfta fram verkliga och relevanta bilder och annan information från mordkvällen. En så kallad husexpert som är väl bevandrad i materialet och tidigare visat grovt hur han förkastar alla uppgifter som Gösta Söderström, Sven Aner och andra kommit med genom åren, samtidigt som han försöker förminska, förlöjliga och idiotförklara alla på Flashback som överhuvudtaget vill hjälpas åt att utreda de verkligt intressanta uppgifterna. I hela detta forum av så mycket samlad Palmemordsvetskap nämner alltså ingen att Palmeskenutredningen uppenbarligen förvanskat, i princip, alla uppgifterna från detta vittne, så till den grad att vittnet ansträngde sig ordentligt för att redovisa allt en gång till och med bilder över händelsen, för att det inte skulle råda något tvivel om det. Samtidigt beskriver vittnet hur minnesbilderna fortfarande kommer tillbaka, så långt efteråt, eftersom det var en så märkbar och viktig händelse, som verkligen kunde kopplas till mordet på landets statsminister. Men, allt detta nämner inte ens någon av alla dessa 4 personer. Ingen lyfter ens frågan. Hur avslöjande är inte det? Kan ni nu förstå hur ett direkt undvikande och en medvetenhet av vad man vet att personerna tagit del av, vad som de mellan raderna redan har förstått, men helt undviker att ta upp, avslöjar precis hur mörkläggningen har verkat under alla år. Det är därför som alla dessa program är så givande för hur den fortsatta mörkläggningen fungerar, då de avslöjar sig själva ju mer de fortsätter. Det är när man väl förstår detta och sedan får höra alla andra vilseledande spår, desinformerande uppgifter, ljugande Palmeexperter, hyllande av andra mörkläggande personer, som man får bekräftelse på hela mörkläggningen och vilka som deltar. Det är just denna hjälp som jag försöker förmedla att podden fortfarande bidrar med. Det är nämligen just detta vittnesmål som avslöjar precis allting runt mordet och det som hände på mordkvällen. Gunnar, eller då Lindqvist, har helt rätt i att dessa personer var delaktiga i den bortstädade Stejbehindövningen. Det är bara det, att det som sägs
syftar på att de trodde att Theo, som paret planerat skulle träffa på vägen hem från biografen, utfört dådet, när det egentligen var en sydafrikansk yrkesmördare som genomförde dådet några meter efter att mötet avklarats. Det är därför som de är så förvånande, men samtidigt lämnar mordområdet, oförstående om vad som verkligen hänt. Det är det som förklarar att övningen blev bortstädad direkt efter mordet, när alla snabbt fick lämna själva mordplatsområdet. Det är precis dessa uppgifter som stämmer med många andra vittnesmål från mordkvällen. Men, ännu en gång, det är de uppenbart förvanskade uppgifterna som verkligen bekräftar hur Palmeskenutredningen hanterade vittnesuppgifterna direkt efter mordet. Vi pratar alltså om så många uppgifter så att det nästan täcker halva redovisningen i samband med att vittnet upptäckt detta och samtidigt informerar om att hen aldrig blivit kontaktad av Palmeskenutredningen. Det avslöjar alltså substansen och styrkan i uppgifterna om nästan alla förvanskades när det antecknades. Så för att verkligen ta in belägget för varför alla dessa 4 personer tillhör exakt samma mörkläggning, så är det alltså ingen av dessa kunniga, som till och med nämner numret på uppgiften, som tar upp alla dessa förvanskade uppgifter. Allt detta bryr sig ingen av de 4 att ta upp i samband med nämnandet av förhöret. Förstår ni inte hur sjukt det är i sammanhanget? Mönstret är tydligt. Inget material i denna olösta mordutredning, som kantats av så många märkligheter genom åren, har några som helst brister, som det får pratas om. Vad som blir extra komiskt i sammanhanget är för er som kommer ihåg vad som avhandlades i ett avsnitt vid 300-programsjubileumet, där Robert Gustafssons uppgifter sågades vid fotknölarna, ännu en gång, eftersom de uppgifter han lämnade inte heller stämde med de som Palmeskenutredningen förvanskat. Nu är det bara vänta på ett avsnitt runt 500, där det är mycket låga odds på att vittnet på Johannesgatan kommer att dras upp och misstänkliggöras, alternativt ignoreras eller filtreras. Vittnet, som också upptäckt att hennes lämnade uppgifter förvanskats, av dem hon tidigt lämnade till Palmeskenutredningen. Men podden fortsätter, i samma tjatande mönster, låtsas om att det inte är några problem med materialet i utredningen. Det är så genomskinligt och uppenbart. Försök ta till er precis vad som sägs i detalj, men framförallt vad som inte sägs, men helt rimligen borde sägas, eller i alla fall lyftas fram som rimliga frågeställningar i samma sammanhang. Så när vi ändå är inne på Gunnar och hans vinklingar, hans beteende, så kommer här det ultimata verktyget för att få hjälp av mörkläggarna att gräva i rätt information. Att välja att lägga ner tiden på allt som är relevant genom att undvika allt som är irrelevant. Vi har redan i flera videos gått igenom flera gånger att tillämpar man tvärtomtänket på uppgifterna som lyfts fram av mörkläggare och intresserar sig för det som de försöker förminskas och gömma undan, får man helt enkelt den nödvändiga hjälpen till att gräva vidare på rätt ställe. Som tidigare tagits upp var det den helt uppenbara förminskningen från poddens sida av vittnet Robert Gustafssons mycket relevanta och avslöjande uppgifter om vad han uppfattade på mordkvällen och hur ointresserad Palmeskenutredningen var för hans uppgifter som fångade mitt intresse för detaljerna. När även han får sina uppgifter starkt förvanskade och inte alls kunde hitta de uppgifter han meddelat i sitt tidiga förhör. Att poddens programledare och husexpert förminskar Roberts uppgifter så uppenbart och genomskinligt gjorde att det var precis rätt ställe att börja gräva. Så, därför tar vi ett nytt exempel från de senaste avsnitten på hur denna typ av agerande från mörkläggarna även kan spara in viktig utredningstid. Vi återger först frågan som kommit in till podden, så kan ni som vill försöka själva päsa och sedan fundera över vad som egentligen sägs. I detta klipp är det den obehagliga programledaren som med sin barnsliga Bilköpingsröst läser upp frågan som handlar om att panelen ska ta upp de mest konstiga saker som kretsat kring utredningen, som gör att man lätt hamnar i en tro på någon form av konspiration. Exempelvis walkie-talkie-iakttagelser, Mårten Palmes omväg via hemmet efter mordet, Olof Palmes akt på Säpo som är borta.
eller Olofs dagbok, som är borta. Vidare slänger alltså programledaren ut denna fråga i panelen, varvid MOP-spanaren ber Gunnar börja. Frågan som läses upp handlar alltså om alla de konstigheter som kantat mordet och utredningen. Det nämns redan i frågan flera intressanta saker som verkligen är relevanta att diskutera vidare kring. Alla de uppgifter om walkie-talkie-iakttagelser, det handlar om Mårten Palmes märkliga besök på Västerlånggatan när hans far ligger skjuten på ett sjukhus, eller att akten på Olof Palme är borta från Säpo. Märk väl vad som händer här. Det finns alltså redan i frågan flera intressanta saker som man gärna vill att just Gunnar ska ge sin pinsamma mörkläggande förklaring på. Men vad gör då Gunnar? Han börjar istället prata om Harvard-affären och de dokument som skulle ha stulits på morddagen. Ett typiskt undvikande beteende. Så i sekvensen efter leder alltså Gunnar in på ytterligare saker som han själv gärna vill fokusera på istället. Sedan börjar han berätta att 5 timmar innan mordet så stals Palmes överklagande i länsrätten och ärendet i datorn raderades samtidigt. Gunnar kan alltså inte låta bli att fundera på om det har något samband med mordet, på något sätt. Det har alltså inte blivit utrett vad som hänt och vilka som har varit inblandade. Gunnar väljer alltså att själv lyfta fram ett eget villospår istället för att ens ge sig på dem som frågeställaren hade i sin fråga. Märkligt med denna fokusförskjutning från Gunnars sida. Just det här med Harvard-affären har jag kvar på min att titta på-lista, eftersom det även finns en koppling till huset på Kreta, som jag menar motsvarar Harvard-affären i sitt potentiella medieavslöjande. Om det nu hade uppmärksammats att Olof hade fått ett hus nere i Grekland, som jag gissar vida överstiger ett stipendium i USA, i rent ekonomiskt värde, så kan det vara intressant att titta vidare på. Därför har jag haft det kvar på listan, att utreda, om något tyder på att ett stundande avslöjande var i antågande om det. Men, när nu Gunnar väljer att lyfta fram just denna uppenbart efterkonstruerade händelse, som i hans värld är viktigare att prata om, än att förklara hur Mårten Palme kunde åka till Västerlånggatan och låna nyckeln av grannen, och be grannen hålla tyst om det, istället för att besöka sin skjutne far på sjukhuset, där hans mor rimligen befann sig i chock, avslöjar såklart att detta inte är någonting att gräva i överhuvudtaget. Förstår ni nu hur ännu ett mörkläggande avsiktligt framlyftande av egna uppgifter, av Gunnar, hjälper mig att helt bortse från denna uppenbart efterkonstruerade vilseledande information? Nu vet jag, inte bara för att jag redan förstår att sydafrikanska säkerhetsagenter självklart inte har något med några stulna Harvards affärspapper att göra, utan för att just Gunnar i detta läge väljer att flytta fokus till just detta villospår, som jag helt kan plocka bort det från min lista. Vidare bara konstatera att det här var något som är gjort i efterhand, för att försöka bygga omständigheter runt mordet som ska desinformera och mörklägga det verkliga händelseförloppet. Det är precis i samma fack som de efterkonstruerade uppgifterna om den halvkriminella och legosoldaten som i efterhand lyfts fram, att de innan mordet blivit erbjudna att skjuta statsministern, och det därför skulle vara svenskar som är inblandade i själva mordet. Glöm aldrig bort att i detta sammanhang att vi har en nyfiken norrländsk dokumentärfilmare som 8 år efter mordet åkte ner till Sydafrika och nyfiket frågade runt och fick alla de svar som förklarar allt som hände på mordkvällen. I nästa sekvens fortsätter Gunnar att ta upp helt andra saker och plockar såklart något från sin nya bok så han kan sälja in den. Från sin bok tar han upp en rapport från Säpo från våren 86 om Palme varit övervakad före mordet. Gunnar nämner sin intervju med den arbetsgruppen och hur de gick mycket systematiskt igenom övervakning med bland annat walkie-talking, men även annat. Rapporten skulle alltså ha visat på att det fanns en övervakning före mordet och att det skulle ha pågått en längre tid. Sedan skulle rapporten ha lämnats till Holmér, men sedan hörde de ingenting överhuvudtaget. Märkligt att mönstret att skylla allt på Holmér går igenom i mycket av mörkläggningen. Gunnar fortsätter att spekulera fritt i att det skulle ha att göra med att personerna var svenskar eller nordeuropeer, men Holmér jagade såklart kurder.
Det finns ingen tanke på att det var svenska poliser ur Stay Behind som övervakade Palme på mordkvällen. Gunnar slänger även en känga mot åklagarna i rätten, som inte heller tog upp rapporten när det handlade om åtalet mot Christer Pettersson. Som vanligt slänger Gunnar alltid in brasklappar på slutet med att det bara var tecken och de kan ha enkla oskyldiga förklaringar. Så denna konstruerade Säpo-rapport som bara har sopats under mattan, det tycker såklart Gunnar är anmärkningsvärt. Men vidare i Gunnars monolog, helt utan att förklara varför Mårten åker förbi Västerlånggatan och lånar nyckeln av grannen, så lyfter såklart Gunnar fram Säpos handling om att Olof Palme var övervakad upp, som självklart bara handlar om hur han ska kunna sälja ännu fler böcker och skratta på väg till banken genom att bedra okritiskt tänkande personer. Och i vanlig ordning är det någon redan avliden som ska få skulden för allt detta. Varför svarar så inte Gunnar på varför allt inte blev känt när Holmér hade klivit av skutan och det fanns en ny ledning i Palmeskenutredningen? Här är alltså allt fel först Holmers, som Gunnar menar jagade kurder och inte var intresserad av nordeuropeiska walkie-talkie-observationer. Men i nästa stund är det inte bara Holmér som har tabbat sig. Då drar Gunnar upp lögnerna som drogs under rättegången mot Christer Pettersson om att det inte fanns någon övervakning. Nu är det alltså inte bara Holmers fel. Nu är det hela Palmeskenutredningens fel. Börjar ni se hur motsägelserna i Gunnars resonemang börjar tydliggöras i allt han säger själv? Vilka nya frågor borde man då ställa till Gunnar när han lyfter fram sådana motsägelsefulla uppgifter? Görs det i podden? Självklart inte. Alla de andra håller ju bara med Gunnar i allt han lyfter fram. Väldigt avslöjande och genomskinligt. Med tanke på att vi redan vet att Gunnars vän har kopplat ihop vittnesuppgifter med en kuppförsvarsövning på mordkvällen, varför skulle inte alla uppgifter om övervakning ha med den att göra? Det är alltså bara de enda 2 observationerna som just Gunnar valt ut, vid Norra Bantorget och Smala Gränd, som han menar har något med mordet eller statsministern att göra i hans fallskärmsjägarvillospår. På riktigt. Hur avslöjande är inte Gunnars resonemang, speciellt när man redan vet vad han redan har full koll på? I nästa sekvens drar Gunnar upp en annan avvikande sak. Frånvaron av militära skyddsinsatser runt viktiga byggnader i centrala Stockholm under mordnatten. Det är väldigt anmärkningsvärt. Gunnar har svårt att förstå det. Det borde ha varit reflexartat om man inte visste vad orsaken var och om det kan följas av andra händelser. Då borde man ha satt in bevakning snabbt runt Rosenbad, Riksdagshuset, Slottet, TV-huset och Kaknästornet och så vidare. Inget av det hände. Gunnar spekulerar vidare att alla militärer inte kan ha vetat om vad mordet berodde på. Gunnar tolkar det som att man inte såg att mordet var riktat mot Sverige utan bara mot Palme. Skulle det ha handlat om ubåtar och en möjlig sovjetisk invasion i Sverige borde man ha reagerat annorlunda. Gunnar avslutar med att det allmänt rådde spänningar i de politiska förhållandena vid den tiden. Det märkliga är alltså att Gunnar inte själv försöker ta till sig av varför inget av det hände. Man visste att det inte var riktat mot Sverige. Det var ett isolerat mord mot statsministern. Ett mord som var planerat och genomfört av sydafrikanska säkerhetsagenter via Palmes privata relationer med personer från Kreta. Som en vidare viktig avvikande uppgift, helt utan att ge sig in på varför Mårten åker förbi Västerlånggatan när hans far ligger skjuten på ett sjukhus, vilket inte kan förklaras av att han trodde att de var hemma, eftersom han lånar nyckeln av grannen och ber honom hålla tyst om det, så lyfter alltså Gunnar fram att det inte fanns någon beredskap eller bevakning att tala om på mordnatten. Självklart är detta något som också ska sälja hans bok, ännu en gång, när han drar upp det bara för att sälja in sin egna teori om sitt egna påhittade fallskärmsjägarvillospår. Vi vet ju redan, i och med boken, Den dolda alliansen, att Sverige i princip redan var den 17:e medlemmen vid tiden för mordet. Är det verkligen så svårt att se det uppenbara mönstret i hur Gunnar bara håller långa monologer
och i princip läser högt ur sin egen bok i samband med alla sammanhang han ställer upp i. Att han aldrig går utanför och svarar på alla de avslöjanden som han inte tar upp i boken. Att de andra bara sitter som dumma nickedockor och håller med Gunnar i allt han säger, för att det är han som styrt mörkläggningen så länge. Det är en mycket viktig uppgift att det inte fanns någon bevakning att tala om på mordnatten, därför att det förklarar att Palmeskenutredningen, redan efter att skotten fallit, visste att detta var ett helt isolerat mord mot Olof Palme som person, och inte ett attentat mot Sverige eller del i en kupp mot Sverige. Men Gunnar ska verkligen skruva till det till att det bara rörde sig om några högerextrema fallskärmsjägare som ingick i Stay Behind-organisationen, där ingen har koll på varandra, men ändå kunna påverka den obefintliga bevakningen av Rosenbad på mordkvällen. En Stay Behind-organisation, vars högsta chef, idiot, förklarade Gunnars påstående med det alldeles uppenbara och kortfattade. Varför skulle någon i Stay Behind ge sig på en av deras egna högt uppsatta medlem, som till och med var med på mötena? På riktigt. Det är så dumt, så klockorna på Saab stannar. I samma tjatiga resonemang nämner såklart inte Gunnar någonting om att det fanns en mycket högt uppsatt amiral, som var helt startklar på mordnatten, och bara väntade på ett politiskt besked om att snabbt ta sig till Washington, för att fortsätta motståndet därifrån. Det var det planerade första steget, innan kungafamiljen och andra viktiga personer följer efter, i händelse av att Sovjetunionen genomförde en kupp mot Sverige. I sekvensen efter det fortsätter Gunnar slutligen att dra upp händelser runt Ebbe Carlssons otroligt märkliga roll runt utredningen. När han informellt finns med från dag 1. Hur Ebbe fanns med under utredningen under så lång tid tycker även Gunnar är så märkligt. Märkligast kanske är att Gunnar inte ens lyfter fram att Hans Holmér och Ebbe Carlsson tidigare hjälpt varandra att städa upp efter Socialdemokraternas soppor. Att Ebbe helt enkelt hjälpte sin vän i att mörklägga mordet för Stay Behind och sossarnas räkning. Men, avslutligen, helt utan att förklara varför Mårten begav sig till föräldrarnas bostad kort efter skotten, trots att hans far låg skjuten på sjukhuset och hans mor var chockad, så lånar alltså Mårten nyckel av grannen och ber honom hålla tyst om det. Så tar Gunnar till slut även upp Ebbe Carlsson som en av de märkliga sakerna i sammanhanget. Nu har alltså Gunnar pratat oavbrutet i en av sina monologer, drygt 4 minuter, utan att ens närma sig de verkligt intressanta frågeställningarna som frågeställaren hade ursprungligen. Förstår ni hur man undviker det intressanta och bara högläser ur sin egen bok för att lura nya okritiska personer in i uppgifter som inte har någon verklig relevans för mordet och mörkläggningen? Allt detta sker samtidigt som vi måste sitta och lyssna på MOP-spanarens enormt irriterande flåsande ljud i bakgrunden. Varför stänger han bara inte av mikrofonen under tiden, som är det helt normala i flerpartssamtal, när man låter andra prata? Det vet ju alla normala som arbetat under covid-tider. Men vi lyssnar även på vad de andra säger när Gunnars högläsningskampanj för boken avtagit. I nästa sekvens är det MOP-spanaren som direkt instämmer i allt som Gunnar sagt. Men lägger allt fokus på att man då ska kunna koppla alla de märkliga sakerna till mordet, och det där MOP-spanaren får det svårt. Man vill alltså veta mer innan man kan dra för långtgående slutsatser. MOP-spanaren drar alltså inte fram några egna eller svarar på lyssnarens exempel, utan hänvisar till Gunnars villospår om ärendet på länsrätten innan mordet. Spekulerar vidare att, skulle det vara en slump, är det en väldigt märklig slump. Men eftersom MOP-spanaren inte förstår om det finns någon koppling till villospåret, så tror han inte att det finns någon substans i det. När så MOP-spanaren får möjlighet att säga något, så håller han i stort bara med Gunnar, men försöker antyda att det inte finns några direkta kopplingar till själva mordet, i alla de märkligheter som finns. Här skulle man verkligen vilja fråga om kopplingarna i alla fall finns till Olof Palme som person, eller den övningen, de vittnesuppgifter om walkie-talkie, de identifieringar av poliser som fanns på mordkvällen, som Palmeskenutredningen kategoriskt har viftat bort under alla år. Den frågan ställs såklart inte av podden. Så vad väljer MOP-spanaren att då lyfta fram,
när han väl väljer något utan att svamla. Precis det helt irrelevanta Harvard-ärendet som Gunnar precis har redogjort för. För att det inte ens blir någon hejd på svamlet av ointressant information så kliver även Gunnar in en gång till och spekulerar hejvilt om hur denna påhittade efterkonstruerade händelse kunde, möjligtvis, kanske, eventuellt, ha någon koppling till mordet. Så i nästa sekvens kliver Gunnar in igen och spekulerar om att ville man bli av med Palme, exempelvis om han skulle vara tvungen att avgå, då kan alltså Gunnar tänka sig att man stal hans överklagande. Man räknade då med att han skulle höra av sig till länsrätten. De skulle då ha svarat att de inte sett någon överklagan. Då skulle alltså Palme ha gått ut i media, och då skulle det ha framstått som att han utnyttjat sin ställning och att det i sin tur skulle ha lett till att han skulle varit tvungen att avgå. Det kan Gunnar tänka sig, kan ha varit en tänkbar anledning, och blandar sedan in flyglar av grupperingar som ville bli av med Palme. Gunnar lyfter alltså fram själv att det kan vara spekulativt. Men att Palme var både kontroversiell, het och intressant i sammanhanget. Allt för att försöka lyfta fram villospåret i ljuset som intressant kring förklaringarna runt mordet. Nu har alltså dessa två, så kallade experter, ägnat nästan 10 minuter åt att bara svamla om helt irrelevanta uppgifter. Ingenting av det frågeställaren hade exempel på. Ingenting av det som är relevant för själva mordet. Det mesta har handlat om det som Gunnar precis skrivit i sin bok, han gärna vill hjärntvätta in, hos alla som okritiskt tror på det Gunnar pratar om. Ingenting har handlat om Mårtens besök i föräldrarnas hem, eller för den delen alla walkie-talkie-iakttagelser, eller för den delen något annat relevant, för själva mordet eller mörkläggningen. Frågan är om de andra två har något att bidra med. I nästa sekvens blir det den bekräftelsesökande programledaren som får möjligheten att lyfta fram lyssnarens viktiga avvikande händelser, men väljer att lyfta fram det från Palmevandringen som får folk att tänka till, vilket är piketen 3230 och dess konstiga turer under mordkvällen. Men det tänker han berätta mer om på en vandring. Lustigt blir det också när väl programledarna ska välja vilka märkliga uppgifter som de vill lyfta fram. Den ena programledaren lyfter alltså fram den mycket intressanta uppgiften om söderpiketen 3230, som verkligen är en intressant märkvärdighet, men väljer alltså att sälja in hjärntvätten Palmevandringen, istället för att redogöra för den. Mycket märkligt. Till slut blir det då den obehaglige programledaren som såklart instämmer i vad de andra sagt, inte de exempel som frågeställaren tog upp. Nu är det alla karaktärer runt utredningen som är intressanta, som Ebbe Carlsson, Hans Holmér, som misskrediterande ska vara en udda figur i sammanhanget. Alla misstänkta, som är så speciella personligheter som Viktor Gunnarsson och Christer Pettersson med flera. Det är alltså intressanta personhistorier som nödvändigtvis inte har med mordet att göra. I det här läget är det verkligen ynglingen som han smutsigt ska fortsätta att motivera att han tagit upp. Självklart nämner han konspirationer igen, men väljer att förknippa detta med alla de märkliga figurer som kantat utredningen, inte att själva utredningen har några märkligheter. Till slut ska alltså även denna paneltomte hålla med alla tidigare uppdragna villospår, som är långt från de exempel som frågeställaren initialt drog upp. På slutet lyckas även MOP-spanaren kliva in igen och lyfta fram ännu ett villospår i Swedenborgskyrkan som en annan mörkläggare har bidragit med. Han som anordnar Palmemordskonferenser och sållar i Palmemordsarkivet. Det överdrivna hyllandet av alla de som omgärdar podden och deras avsnitt är verkligen nyckeln till att förstå vilka som ingår i hela mörkläggningen. Den sista programledaren väljer att stämma in i Ebbe Carlssons märkligheter. Nämner även Holmér, vilket gör att man skulle ha önskat att hans varande, eller icke-varande i Borlänge på mordnatten, kanske skulle vara något att lyfta fram, men nej. Det är bara svammel, och snart lyfts istället märkligheter kring ensamma galningar fram, som absolut inte har något med de saker som frågeställaren har frågat om,
vilket till och med programledaren är medveten om, eftersom han nämner det. Men, precis som vi tog upp i förra avsnittet så ska det vara så intressant med alla dessa personöden och märkliga historier, som absolut inte har något som helst med mordet att göra. Jag utmanar verkligen alla att rannsaka sig själva. Alla ni som tror att VG, AH, CP, SC och så vidare har något som helst med mordet att göra. Har ni just inte blivit väldigt förförda av just dessa märkliga och avvikande historier som påverkat er att tro att det är så intressant, det är så avvikande, att det måste finnas en koppling till mordet för det? Förstår ni nu hur desinformation fungerar? Man lyfter fram något irrelevant och tjatar om något, speciellt genom att verka påläst. Ibland linda in det i journalistiska epitet, som gör att det väldigt lätt går att helt plötsligt vara övertygad om att en person ligger bakom mordet. Om det hänt er mer än en enda gång, så är nu rimligen mycket mottaglig för denna typen av vilseledande information, och jag uppmanar verkligen er, starkt att själv sätta er in själva, i materialet, förhoppningsvis med rätt kunskap som grund, för att själva inte påverkas för mycket och helt hamna fel i er egna åsikter. Eller, varför inte bara tro på en norrländsk nyfiken dokumentärfilmare, som bara åkte ner till Sydafrika 8 år efter mordet, och fick reda på allt om mordet, från de som ville berätta. Självklart ska programledaren sedan ryggdunka föregående talare i de helt ointressanta delar de redan tagit upp. Slutligen kliver MOP-spanaren in och helt slår spiken i kistan genom att lyfta fram Swedenborgskyrkan, som absolut inte har någonting med mordet att göra. Vilket även avslöjas av framlyftandet i just detta sammanhang. Så, allt det här visar alltså att en från början mycket väl ställd fråga till podden blir helt tillintetgjord, speciellt i alla de förslag som redan fanns i själva frågan. Ingenting av det viktiga och relevanta togs upp, utan det fördrev bara drygt 10 minuter av ens liv, utan att komma någon som helst millimeter närmare sanningen. Förmodligen tvärtom, när man nu ska tro att Harvard-dokumenten, Ebbe Carlsson, Swedenborgskyrkan eller någon intressant historia om en ensam gärningsman nu är det som har något med mordet att göra. Hoppas alla nu utan tvekan förstår hur de fått en utförlig redovisning av hur desinformerande mörkläggningen fortfarande är och vilka som är kärntruppen i att tillämpa den. Det är det här som är en del av folkbildningen i detta. Det är i förlängningen det som är intressant med allt detta rent vittnespsykologiskt. Förstår ni nu att det är de val av saker eller ämnen som en person väljer att lyfta fram som man både kan få ett motiv till varför en uppgift är intressant för den personen, men också varför den personen väljer en ointressant uppgift före de intressanta, eller som i detta fall, helt undviker de ämnen som frågeställaren verkligen lyfter fram. Det är nämligen det som genomskinligt avslöjar bakomliggande motivbilder och tydliggör precis hur de väljer att filtrera materialet de tar upp i en podd, där det inte alls går att ställa motfrågor, eller tydliggöra att de undviker det som var själva ursprungsfrågan. Det är också därför det är helt lönlöst att ställa frågor till podden, Otto, poeten eller skådespelaren. Därför att de relevanta frågorna filtreras helt enkelt bort. De som faktiskt läses upp svarar de inte på, utan man får helt andra ovidkommande förklaringar i 10 minuter. Det är så man begraver sanningen och lyfter fram villospår när man mörklägger. Fundera på om det överhuvudtaget kom någon fråga om Sydafrika till experterna. I alla de 3 avsnitten med panelen nämndes en Sydafrika. Jag hörde ingenting om det. Var det någon som frågade om Stocklassas serie? Någon som frågade om vad de ansåg om det svenska och sydafrikanska locket på? Var det någon som frågade om Theo? Att Engström stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan? Är det avslöjande i sammanhanget, med tanke på vad som lyfts på denna kanal i snart 1 år, och att jag har blivit hotad av en person i fråga som uppenbarligen har tittat på kanalen? Förstår ni då att det blir avslöjande, hur man undviker detaljer man vet att de vet? Så för alla er som nu tänker besöka Gunnars PR-turné den 6 december, som verkar vara arrangerad av socialistisk politik.
Var mycket noga med att ställa konkreta och direkta frågor till Gunnar om vad just han anser om saker. Inte vad han hört någon annan, eller vad han nu hittar på, att Palmeskenutredningen trodde, tyckte eller tänkte. När sedan Gunnar vägrar svara på den konkreta frågan, är det bara att tydliggöra det för honom. Avbryt honom i hans långa monologer, förklara lugnt att han undviker frågan, eller inte svarar själv, på vad han tror eller tycker. Fråga då varför han undviker att svara på frågan. Ge verkligen inte upp. Det är nämligen här som alla trippar på tå, och inte ens ställer kritiska frågor till Gunnar, när han bara uppträder i kontrollerade sammanhang. Där han kan hålla sina långa monologer, med högläsningar ur sin bok. Fråga istället Gunnar om Olof Palmes vän, Theo, om Gunnar känner till honom. Svarar han nej, ljuger han. Om Gunnar tycker att Theo är lik skissen på grannmannen i konkreta utmärkande detaljer. Svarar Gunnar nej, ljuger han. Fråga Gunnar om det kan vara Theo, som paret mötte vid reklampelaren. Fråga hur Gunnar förklarar att vittnet Björkman hörde Lisbeth säga något på utländsk språk i samband med skotten. Fråga varför det finns en grekisk man uppsatt på ingångsanmälan som inte alls såg något kring mordet, men ändå togs till polishuset på förhör. Fråga varför Theo visas upp inzoomad i svensk tv och nämns i tidningen dagar efter mordet, precis som andra personer som var inblandade i aktiviteter på mordkvällen. Då är det verkligen ni själva som bestämmer vad ni vill att Gunnar ska svara på och slipper högläsningsmonologerna ur hans bok. När Gunnar bara vill högläsa ur sin bok och vägrar svara på dina frågor, bua, kalla honom för mörkläggare och res på dig och gå därifrån. Då har du i alla fall givit andra okritiska personer en möjlighet att förstå vilken hjärntvätt de just nu deltar i. Då har du gjort dina medmänniskor en riktig tjänst. Ta lärdom av hur jag hanterade just detta beteende på Gunnars blogg, när jag drog ner byxorna på Mob Tryon under 10 dagar i somras. Ställ honom ordentligt mot väggen, så ska ni få se på en äldre herre som kommer att få mycket svårt att svamla sig ur situationen, och hans speciella sätt att prata kommer att visa sig mycket påtagligt. Vem vet, jag eller några kompisar kanske kommer att visa prov på just detta då. Om ingen annan gör det, då vet ni precis vad som pågår, i alla fall. Vi kanske ses. Men, som vanligt är det intressant att ta reda på vilka som anordnar Gunnars PR-turné. Vi googlar och hittar de som gör reklam för händelsen. Vi läser också högt om vilka som ligger bakom. Socialistisk politik är en ekosocialistisk organisation för aktivism och ideologiproduktion. Vi försöker samla alla socialistiska krafter som vill kämpa för att vända högerutvecklingen och bana väg ut ur kapitalismens återvändsgränd. Vår lösning heter demokratisk kontroll underifrån. Över samhällets viktigaste tillgångar, storföretag och banker, men också över de egna organisationerna som fackföreningar, folkrörelse och partier. Först då kan vi vända den nuvarande katastrofala utvecklingen och börja bygga ett jämlikt samhälle på ekologisk grund. Vi bygger en bred vänsterrörelse med utrymme för många strömningar och idéer. Som medlem i socialistisk politik är du medlem i den världsomfattande socialistiska fjärde internationalen och en viktig tillgång i kampen för en socialistisk framtid. Jag tror vidare kommentarer på detta egentligen är överflödiga. Det är rätt uppenbart vilka som står bakom Gunnar och hans PR, hans böcker, hans medverkan i alla olika sammanhang. Gunnar gör nog rätt i att försöka hitta stödet i sin egna vänsterrörelse, speciellt som han nu hänger ut militärer och poliser för att vara delaktiga i mordet på deras egna lands statsminister, även om han lindar in det i att det skulle ha varit Palmeskenutredningens teori som skulle varit så dumma och trott det. På riktigt, vakna Sverige!